Åtvidaberg. Första möjligheten för Elfsborg kan komma 1-0. Fin räddning utav Henrik Gustafsson som var följsam i den sekvensen. Hittade fram med den bollen över backlinjen. Elfsborg har haft en bra målmöjlighet. Även Åtvidaberg har haft några halvchanser. Kanske jag kan skapa någonting när Sköld vinner boll. Ett bra läge. Fin räddning utav Sture Ellegård. När Mobeck halkar till så är Sköld där. Men det är en briljant räddning utav Christensen. Sjölund igen. Bergström vidare till Santos. Och det är så elegant! Det är så elegant! Fram till 1-0. Ricardo Santos i den 19:e centralt. Och bollen går via Bergström och titta på den avslutningen. Högsta klass ifrån Ricardo Santos. Sean läste den passningen. Prodell finns med centralt så kommer Hult in mot straffområdet. Ja, det är bra! Och vilken räddning utav Henrik Gustafsson! Med närmare 450 seriematcher. 10 minuter in på den andra halvleken där. Svensson till Lasse Nilsson. Prodell finns centralt. Det är ett bra läge. Första allsvenska målet för Elfsborg fortsätter för Victor Prodell. Men hon menar det snabbt. Abubakari vinner tillbaka. Sjölund. Bergström. Santos. Bergström. Och Abubakari. Abubakari vann boll på ett plan halva och hemmalaget ställde om snabbt och Bergström framspelar igen där även Sjölund är involverad i förarbetet och Ricardo Santos i matchen 6. Sinelli. Hult. Kommer en lyftning, ja då. Och det är 0-2-1! I den 87:e matchminuten. Och det så ger det Elfsborg hopp i jakten på poäng. Hult. Som når in passplatserna tillsammans med nyförvärvet Victor Sköld. Larsson. Svensson mot Prodell! Så nära en kvittering för Elfsborg här på tilläggstid.